Ja, då fortsätter vi på vårt lilla hus. Nu har vi gjort portalen och det här gallret här, så nu ska vi tillverka de här ramarna runt fönster. Fönsterkarm kallas det väl förresten. Och sen kommer jag fortsätta göra hela fasaden för att det är så enkelt och det går att bli snabbt. Och här slutar vi. Här gjorde vi gallret. Skjuter in en liten bit. Och sånt här. Och nu har jag en ram runt det här fönstret och jag använder faktiskt en pipe till det, så jag tar Create Polygon Primitives och så väljer jag pipe. Ska jag se. Och sen går jag ut till den här vyn, front vy. Alltså vad som helst, man kan titta på framifrån, och snurrar jag upp den här, så jag är som i Erik. Så snurrar jag den så att den är 90 grader. Sådär. F för frame. Ja, ah, okej. Okay. Den där får jag ändra på lite grann. Så jag tror jag klickar fram. Sådär, ska vi se. Ja, den hamnar här ute. Bort med layoutlinen. Okej, okay, den hamnar där. Okej. Okay. Jag sätter den här till 90. Ja, nu vart den 90 grader automatiskt. Men jag sätter den här till 90 grader. Sådär. Och jag måste göra om det lite grann. Ska vi se här. Pipe. Då går vi ner här. Vi ser att det här nu öppnar den. Fast jag vill inte ha det där. Jag vill ha det på andra sidan. Kom igen. Jag går ner här. Och sen sätter den input. Så här ändrar jag till 4. Subdivision axis. Thickness tror jag räcker med 1. Sådär. Och sen snurrar jag upp den här. Sådär någonting. Typ 45 grader. Sådär. Och lite smalare sådär. Okej, okay. Det där såg inte så jättebra ut. Ska vi se. Nu vill jag inte ha. Ja, den är lite fel den där. Så jag går på Modify. Sen går jag Freeze Transformation här. Ja, bara så rätter upp den. Lite enklare jobb då. Och det här får jag nog dra upp en hel del. Ska vi se. Ska vi se. Ja, nu har den försvunnit min front, så jag får ta fram det igen. Ortografisk front, sådär. F för frame. Ska vi se. Var är mitt galler? Har jag råkat delete den någon gång? Åh, inte med mitt kall. Nej, men det ska ju vara där. Eller? Varför säger jag inte mitt? Ja, just det. Jag kanske tittar på den bakifrån. Pennes, ortografik. Ska vi ta. Kanske det är Beck som är front för mig. F. Nej, det är inte. Pennes, ortografik. Front. Ja, det ska vara. Men jag ser den inte. Det var konstigt. Ja, jag får göra i perspektivvyn istället. Ja, det går lika bra. Oj. Jag tror jag gör några stycken sådana här. Nej, men snälla. Dra upp så. Och drar vi upp dig så. Och flytta dit. Så duplicerar den här med Ctrl-D. Ctrl-D som i David. Ja, ah, det var ju typiskt. En liten bit som saknas där. Ja, jag får göra lite mindre. Så R som i Rudolf. W. Så flyttar vi in den där. Ja, sådär. Ja, det får bli bra sådär. Sådär och. Ja, nu glömde jag ju bort. Här vill jag ta en bevil på Edge sådana här. Jag tror jag bara kan dra alla sådär och sen lägger jag en bevil där. För att det blir lite snyggare kanter med bevil. Och dra fractions, drar jag lite mindre. Jag tror det räcker sådär. Man ökar ju polycount, men om vi tar av, slår av edges sådär, så ser ni att det ser mycket snyggare ut när man får en sån där kant. Ser det vad fint det blev. Sådär, fyller jag tillbaka mina edges och ser hur jag gör när jag modellerar.
Och om vi tittar upp på den här så var det ju lite grann att lite pelare här och hit och dit, de är inte något svåra att tillverka. Så du bara tar, skalar upp en box helt enkelt. Tar vi R för scale. Sådär. Och den ska ligga där någonstans, tror jag. Ja, jag gör den lite större. Så, ja, jag får skjuta in det lite grann. Sådär, och sen skruvar han till där uppe. Så jag tar kontroll D som i David. Ja, fönstren har kanske varit lite väl stora när jag tänker nu. Ja, det kan jag ordna sen, det blir jag inte om. Vänta förresten, den där tror jag var... Just det, den där stack upp i mitten där så... Jag tar en multicut. Där har vi multicut. Håller nere shift. Och kontroll. Fick den i mitten och start vertex. Sådär någonting. Jag tror jag markerar alla de här edges också. Så lägger jag en bevil på dem också. Egentligen ska man inte bevila som jag gör nu. Utan jag ska vara lite noggrannare. Men det spelar ingen roll här. Det är ju så få polygoner. Jag ökar segments till 2. Svart är fint. Sådär. Sådär. Och sen ska det vara pelare på sidorna. Om jag, jo, här ska det vara en pelare som går ända ner från upp. Så jag tar en kub. Och den drar vi dit. Vi gör den lite större. Sådär någonting. Tar jag face. Och sen drar vi upp den där rackan. Dit. Dit kanske. Ja, sådär. Och var den tillräckligt, den kanske till och med får ta kontroll D bara. Sätter den så. Ni märker att nu kommer jag bara att tillverka en fasad där. Sen är det ju samma som ligger runt så att säga. Den där ska nog skjutas in lite grann. Jag tror det här fönstret är väldigt stort om man jämför med gubben här. Ska vi se. Ta kontroll D så förstorar gubben. Ja, det där var inte rimligt för att vara ett fönster. Ja, typiskt. Jag får markera fönstret först, sen den och den. Håller ner shift. Kom igen. Och jag grupperar ihop den där med Ctrl G som är Gustav. Och tar jag centrera pivån, modify center pivot. R som är scale, drar vi ihop lite grann sådär. Det är ganska vanligt att man får fel skala lite då och då. När man modellerar och den där drar ner. Så det här kommer vi göra många gånger. Det ser lite mer realistiskt ut. Ja, det där blir nog bra. Ska vi se här. Sen har vi lite pelare som sticker upp här också. Ja, det är bara samma visa helt enkelt. Du tar den här rackan och sätter den där. Och gör den lite större. Face. Och sen extruderar jag upp den där rackan. Där. Sådär. Jag tror jag trycker in dig lite grann. Där. Någonting blir nog bra. Nej, vänta förresten. Det var för mycket. Måste ju kunna synas också. Sådär. Någonting. Och här uppe ska det vara en liten plattform och jag tror jag använder en kub till det också. Här som är Rudolf. Ja, du kan det. Och sen scalar jag upp den så. Jag flyttar in den lite grann. Ändå lite till. Och här så drar vi ihop. Scale. Var det för mycket? Jo, det var nog lite för mycket. Där, lite mer rimligt. Här kanske lite mer. Sådär. Och så har vi ju de här staketet här. Det är egentligen samma sak som den här. Så den kan jag ju bara kopiera. Jag tror jag gör en grupp av den. Ctrl G som är Gustav.
Modify Center Pivot. Jag flyttar upp den där rackan. Ja, jag ska kopiera den först. Så. F. Ja, det blir rimligt det där. Gör bara lite mindre. Sådär. Jag tror vi kopierar det någon gång. Ctrl-D. Ctrl-D. Sådär. Kanske vi vill ha en lite större runt. Ja. Det får bli bra sådär. Och här hade de gjort förstärkningar för pilaren här uppe. Så, eller för plattformen rättare sagt. Och då använde jag en polygon igen. Eller en polygon, en kub. F för frame. Vi flyttar ut kuben. F. Jag tror jag tittar på den här rakt från sidan. Har någonstans rakt från sidan. Där tror jag blir bra. Och drar vi upp den lite grann så. Den här tror jag extrudar en gång. Så. Och den extrudar också en gång. Så. Jag tror det räcker så med geometri så. Och sen tittar jag på den från sidan igen. Den där flyttar jag upp en bit. Den där flyttar jag ner så. Den där flyttar vi in. Och lite större bör det nog vara. Sådär. Och jag lägger in den sådär. Och upp med dig. Okej, lite för stor. Ja, något sånt där blir bra. Ja, sådär. Sådär. Och den där ska jag kopiera några gånger. Så jag tar Ctrl-D. Så flyttar jag. Ctrl-D. Flyttar jag. Så. Sådär ja. Nu tror jag faktiskt att... jag tror jag kopierar... allt det här. Håll ner shift och så markerar allt som ska kopieras. Det är ganska mycket. Nej, snälla. Portalen och den där grejen. Fick jag med allting nu? Ja, det är det där jag ska kopiera. Jag gör en grupp av allting först. Så jag klickar Ctrl-G som är grupp. Och sen Ctrl-D som är grupp. Ctrl-D som är copy. Och den där ska vara 90 grader. Så. Och den där sätter jag då på den här sidan. Sådär. Och det man gör nu kallas för modulär modellering. I och med att man... han gör som moduler som man kopierar den där får jag skjuta bak en bit. Ja, sådär någonting. Sådär. Ja. Då har vi en liten ton här och nästa steg ska visa hur ni gör de här som den här grafiken har gjort.